ett brev. Här. Det här är till dig, Bing. Till mig? Är det från Sola? Vi får öppna oss efter. Det är från Sola. Det är det, min son. Det står till Bing, kram, Sola. Vilket fint kort. Får jag göra ett till henne? Det är klart. Och du kan ge det till henne när vi går dit och leker sen. Okej. Då så, vad behöver vi? Några kort. Rosa. Rosa är fint. Några kritor. Oj, lite dekorationer. Och glöm inte limmet som ska sätta ihop allt sammans. Kritor. Vad ska du rita för någonting? Mig själv. Och Sola. Och så får Sola hålla i ett trollspö. Hon tycker om att trolla. Sådär. Vilket jättefint trollspö. Sola kommer att älska det. Och med då? Jo, blänkisar. Sola gillar blänkisar. Hon sätter dem jämnt på sina egna teckningar. Bra idé. Här är limmet. På med blänkisar. Topp, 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 topp. Topp, topp, topp. Sådär. Det här kommer hon att gilla. Säkert. Jaha, vi har en teckning och några blänkisar. Någonting mer? Jag vet! Pasta! Sola gillar pasta. Ja visst. Vet du om hon gillar pastafjärilar eller pastaskruvar bäst? Fjärilar! Sola gillar fjärilar! Tack så mycket! Dopp! Dopp! Mera lim! Ta det lugnt, Bing! Det behövs inte riktigt så mycket lim! Sådär! Akta! Limmet rinner fortfarande. Oj, det blev alldeles kladdigt ju. Du, vi får hålla det plant tills det har torkat lite. Här, försök igen. Men kommer pastan att fastna? Ja, visst. Stopp, stopp. Fastna pasta. Sola kommer att gilla det här. Ska vi ha något mer? Du, tycker Sola om fjädrar? Ja, fjädrar. Finns det någon gul som på en anka? Ja, här är en gul fjäder. Mera lim. Fjädra till mig. Och så fjädra till Sola. Fjädrar, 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 fjädrar. Fum. Klart. Åh, det är ett jättefint kort. Är det klart nu? Ja, kan vi ta det till Sola nu? Men har limmet torkat det? Ja, det är torrt så det räcker. Då går vi. Men vänta lite, Flopp. Vi glömde att sätta på en ädelsten på Solas trollspö. Du har rätt. Det ska vara en ädelsten på trollspöt. Vi letar rätt på en. Den här kommer hon verkligen att gilla. Limmet fungerar inte. Vi behöver mera lim. Här. Mera lim. Tack så mycket. Limmet kommer inte ut, Flopp. Vill du att jag ska försöka? Nej, det är klart jag kan själv. Oj då. Nej. Nu är det lim precis överallt. Kära någon, det är lim överallt. Flopp, det är alldeles äckligt. Ja, det är inte så äckligt, Bing. Det är bara limmigt. Ja, om man trycker hårt på limflaskan kan det bli så ibland. Det är inte så farligt. Sola kommer inte att gilla det nu. Kortet kanske bara inte är färdigt, Bing. Finns det något mer som Sola tycker om? Som vi kan lägga på allt limmet?
Hon tycker om glitter. Ja, vi tar på lite glitter. Okej. Här finns det glitter. Oj, försiktigt nu. Oj. Vad glittrigt. Är det klart? Klart. Ah. Titta, Flo. Åh, det är jättefint. Sola kommer att älska det. Det är väl bra, Debbie. Vi går och ger det till Sola nu. Absolut. Hej! Sola gjorde ett kort till mig. Så jag gjorde det till henne. Jag satte på pasta och blänkisar och ädelstenar och fjädrar på det. Och Sola gillade allt det där. Och sen gjorde limmet... Och kortet blev kladdigt och jag blev ledsen. Så jag täckte limmet med glitter. Och då blev det ännu finare. Om du tycker att din teckning är kladdig så är den kanske bara inte färdig än. Att göra ett kort, det är någonting för Bing. Och jag älskar det! Så ja, nu är det samling. Oj, det är samling. Ja, det är samling. Vad är det där? Jo, det är någonting alldeles speciellt. Wow, en regnbåge. Ja, Bing. Oh. Det är alla regnbågens färger. Jaha, är det någon som är sugen på att få bli en utforskare av naturen? Ja, så. Alla ska få prova på... Och vem ska få börja, Flopp? Ja, nu ska vi se. Dock. Sola, det blev ja! Du. Ja! Sola. Och sen blir det Kajsa, Pando. Jag! Ja. Mm. Och ända bort till dig, Bing. Skynda dig, snurra på hjulet, Sola. Ja! Mm. Wee! Hjulet snurrar. Ja, kommer att snurra. Oj! Du är vår första utforskare av naturen. Nu får du se dig om ordentligt och hitta något som är gult. Någon gult. Där är ju en maskros. Jättebra. Får jag plocka den? Ja, visst, Sola. Maskrosor går utmärkt att plocka. Hon tog en maskros. Jag är en utforskare av naturen. Ja, utforskare av naturen. Nu är det min tur. Jag tror att det kommer bli lila. Nej, rött. Rött. Nu får hitta någonting som är rött, Kajsa. Jaha, rött. Någonting rött. Jag hittade den allra bästa röda sak jag vet. Vad är det för något, Kajsa? Ja, vad är det? Det där är ju grönt. Inte lovet en knasboll. Titta här. Det är nyckelpiga. Den är så liten. Nyckelpigan är mitt älsklingsdjur. Hoppas vi ses igen, nyckelpiga. Hej då. Oj, det är min tur. Just det. Nu ska du hitta någonting som är orange. Jag vet var det finns något som är orange. Kom, Pando. Okej. Är det en blomma? Nej, det är den här. Orange! Kolla vad jag utforskade. Jaså, jättebra, det är pojkar. Jättebra, Pando. Vem är nästa utforskare av naturen? Jag. Lila. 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 Leta. Jag vill ju ha lila. Leta. Oj, där! Akta dig, Bing. Det där är en tistel. Oj, tistel. Utforskare måste titta noga. Ser du? Den har stora taggar. Precis. Men jag vill ju ta den här till Amma. Ska du använda den här? Tack så mycket. Amma! Ja? Jag hittade något lila. Vad har Bing hittat? Jag är en utforskare av naturen. Det är en lila blomma. Ja. Och jag taggar. Titta. Vad smart att ta ett kort. Och det var tur att du inte rörde den, Bing. Ja. Visst. Nu är det jag igen. Oj, det blev blått. Blått har vi inte haft det. Jo, himlen! Himlen! Ja, det var bra, Sola. Snälla, lilla, jag vill ha lila. Lila. Oj, rött. Rött igen, Kajsa. Jättelätt. Vad hämtar de för något? Aha.
Varsågod. Ett rött löv. Jag gillar löv. Pando. Oj, okej, det är jag. Oj. Igen. Jag har ett löv. Och Pando ett löv. Okej, ett snurr till. Och sen är det dags för fika. Ja, den sista utforskaren. Rött. Rött igen. Okej. Rött, rött, rött. Ett rött löv. Bing, nu räcker det med röda löv. Jag kan inte se något annat rött. Då får alla hjälpa utforskare Bing att hitta någonting rött. Ja! Toppen! Mera rött! Oj, vad hittade vi något rött? Finns det något rött? Nu ska vi se. Kom så letar vi här, Sola. Ja! Oj, nej förresten. Kolla Sola, jag hittar något rött. Kom hit allihopa, Bing har hittat något rött. Aj. Bing, hur gick det med fingret? Vad hände? Aj. Han gjorde sig illa i fingret. Gör det ont, Bing? Ja. Blod, du hittade ett rött. Stackars Bing. Anna, vi behöver ett plåster. Jag kommer. Jag skulle bara plocka ett hallon, för det är rött. Ja, jag förstår. Och så såg du inte taggarna. Du tittade inte efter ordentligt, eller hur? Nej. Ja, samma sak hände med mig när jag var liten. Dumma hallon. Min stackare. Sådär. Tack så mycket. Titta, om jag håller undan grenen så tror jag att du kan nå det där hallonet, Bing. Och akta dig noga för taggarna nu. Jag fick tag i det, Flo. Det är väl bra det, Bing? Bra! Du hittar något som är rött! Precis. Jag är en bra utforskare av naturen. Jag också! Och jag! Ja, visst! Bra Vi utforskade naturen idag och det var jättespännande. Vi snurrade på hjulet och det blev klack, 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 klack. Rött! Igen! Och jag hittade ett rött hallon. Men grenen stack mig i fingret. Och det kom blod. Flopp kom och höll undan grenen. Och då fick jag tag i hallonet. Att få utforska naturen är roligt. Och om man ser efter ordentligt så blir man inte stucken. Att utforska naturen, det är någonting för Bing. Och jag tycker hallon är jättegott. Du är inte tillräckligt lång för att nå upp dit än. Du kan få pipis. Kom, Bing. Fastnade. Jag kan ta ner den åt dig. Jag kan själv. Men du är för kort, Bing. Du kan göra det själv när du blivit lika lång som jag. Jag är ju lång. Titta. Här. Mina växtsträck. Först var jag så här lång. Sen var jag så här lång. Sen var jag så här lång. Och så här lång är jag nu. Du, Flopp. Jag är längre nu. Kan vi göra ett nytt växelsträck? Ja, visst. Du får hämta en bok och en krita. En bok? Den gör det lättare att rita rakt. Vill du titta? Ja, gärna. Först måste Bing stå med fötterna platt mot golvet. Kan du göra det? Japp. Sen måste Bing hålla huvudet rakt. Upp med huvudet. Japp. Och öronen. Nu måste Bing se till så att han har rumpan in till väggen. Har du det, Bing? Ja. Då så. Nu, jag lägger boken på hans huvud och ritar ett växa-streck. Oj, kan jag få låna en krita, tack? Tack så mycket. Okej, är du beredd, Bing? Ja. Charlie. Då still som en staty. Sådär, färdigt. Är jag lång nu, Flopp?
titta på ditt växa streck. Jag har vuxit! Jag är lång! Ja, du har blivit längre. Jag är fortfarande längre. Mätt mig nu. Ja visst. Vi ser efter hur lång du är, Kajsa. Okej. Fötterna platt mot golvet. Ja, och öronen ner. Just det. Upp med huvudet. Ja, och in med rumpan. Jag vet hur jag ska göra. Ja, fram med kritan. Jag vet hur jag ska göra. Precis. Stilla som en staty. Okej, Kajsa. Där är ditt växa-sträck. Aha, titta. Jag är längre än du. Oh. Jag är längst av oss alla. Jag är längre än Charlie. Längre än mig också. Längre än dig och dig. Jag hämtar den. Nu när jag är så lång, når jag väl upp? Nej, nej. Du är fortfarande för kort. Det är jag inte alls. Här. Jag har vuxit. Titta! Jag ska mäta igen. Oj. För säkerhets skull. Fötterna. Japp. Ner med huvudet. Rumpan. Japp. Stilla som en staty. Nu är det klart. Det är så lång du är. Men jag är ju så lång. Nej, inte nu längre. Jag ritar själv. Bing! Vet du vad? Du har vuxit neråt. Nej! Om du växer neråt kommer du inte kunna nå planet. Men... eller ljusknappen. Nej! Eller någonting alls. Och fortsätter du växa neråt är du snart lika liten som Charlie. Oj. Men jag är ingen bebis. Jag är lång. Vad är det nu då? Jag har vuxit neråt. Har du vuxit neråt? Ja, jag gjorde ett nytt streck precis där. Han börjar bli kort. Snart är jag lika kort som Charlie. Som Charlie? Kanske ännu kortare. Ja, så. Ska vi ta och kolla strecket igen? Mm. Krita, tack. Fötterna platt mot golvet. Japp. Upp med huvudet och ner med öronen. Oj, jag glömde det där med öronen. Japp. In med rumpan. Det gjorde jag. Japp. Och stilla som en staty. Så. Jag växer tillbaka. Jag är lång. Du blev aldrig kortare än någon annan heller, Bing. Man kan bara växa upp, inte ner. Åh, Charlie. Jag kan inte nå dig. Varsågod, Charlie. Det var väl bra det, Bing. När Charlie är lika lång som jag kan han hämta den alldeles själv. Precis. Kom nu, Bing. Okej. Okay. Jag ritade mitt växtsträck på väggen för att se om jag blivit längre. Och det hade jag. Sen gjorde Kajsa ett växtsträck till. Och hon sa att jag hade vuxit neråt. Och jag blev rädd att jag skulle bli mindre och mindre. Tills jag var lika liten som lilla Charlie. Men det var ingen fara. För Flopp kollade växtsträcket. Och Kajsa hade glömt bort mina öron. Det fick strecket att hamna lägre. Det var ju fånigt. Man kan inte växa ner. Man kan bara växa upp. Att växa, det är någonting för Bing. Och jag är lång! Jag ritar ett slott till en nyckelpiga. Vad ska du rita, Bing? Det vet jag inte. Ja, men då kan du rita en fjäril. Nej. Eller skutte svors. Nej. Mitt nyckelpigeslott ska ha 4 stycken torn. Flopp. Mm. Jag vet inte vad jag ska rita. Ja, vad säger du om någonting som heter skutte? En raket kanske? Ja visst. Oj, jag kan svara. Gina! Hallå Gina. Nej men hej Bing. Flopp, det är Gina.
Hallå på dig. Hej Flott. Jag undrar om jag kan få titta förbi med Mulla om en stund. Oj, ja visst. Kajsa och Charlie är också här. Jag slår om till högtalare. Gör det. Vänta, så där ja. Hej allihop. Hej. Åh, hej Sangina. Det är Mulle. Ja, det stämmer bra det. Det är Mulledag imorgon, eller hur? Ja, det är faktiskt därför jag ringer. Mulle måste gå till veterinären imorgon. Men vi kan ha en Mulledag idag istället. Ja, det är okej. Ja. Ja visst. Ja, ja, en Mulledag. Då så. Då ses vi om en stund. Hej då Gina. Hej då Mulle. Hej Sveis. Jag ska göra en teckning till Gina och Mulle. Åh, det var väl en bra idé. Jag behöver grönt för att måla mina flaggor. Här. Oj. Tack så mycket. Vänta. Tugga inte på den, Charlie. Vi hämtar dina Charlie-kritor. Här, varsågod Charlie. Här är en röd. Åh, vilken fin teckning du gör. Det där är ju ingen teckning. Det är en krumelur. Charlie är bra på krumelurer. Visst är han. Och jag är bra på att rita. Titta, jag har ritat Gina. Åh, jag minns sant. Jag tänker rita Mulla nu. Oj, det är Gina! Hej, det är Gina! Och Mulle! Ja! Hejsan Gina! Hejsan Gina! Jag håller faktiskt på med en överraskning. Jag ska visa dig! Jag är nästan klar med min redan. Oj, var är min teckning? Charlie! Ja! Nej, men Charlie, kom här. Han gjorde nog inte det med mening. Han är ju bara en bebis. Titta vad Charlie gjorde. Okej. Vi tar oss en titt. Oj, är det här jag? Ja. Den är ju jättefin. Men nu är den förstörd. Alltså, jag tycker ändå den är toppen. Det här påminner mig om någonting väldigt kul. Vadå? Till det här behövs du och Kajsa. Det kallas att krumelura. Krumelura. Det är en krumelur. Jo visst. Men tror du att du kan göra om den till något annat? Ser krumeluren ut som någonting, tycker du? Nej. Jo, vänta. Oj, det är ett ansikte. Japp, det är månskötaren. Så förtjusande. Det gjorde du bra. Kan vi göra det igen? Ja då, du och jag kan rita ihop, Kajsa. Okej. Då ritar du och jag ihop. Då så, först tar alla varsitt papper. Nu krumelivrar vi. Vad kul. Ja. Och nu byter vi. Titta här. Det blev en fin fjäril. Det var väl tjusigt. Jättebra. Nafsosaurus. Ja. Och här är Skuttes röda rymdraket. Den är väldigt fin, Flopp. Ser du vad det är? Det är en glasstrut! Ja visst! Jag gillar den här leken. Bing, vill du avsluta Charlies krumelur nu? Ja. Ser man på, den har fyra ben. Nej, fem! Det där är svansen. Du får lägga till kopplet också. Ja. Det är Mulle, ser du det? Snälla Bing. Bra krumelurat Bing. Det var väl bra, fina Bing. Och bra för Charlie också. För han är bra på krumelurer. Hej, jag, Kajsa och Charlie gjorde teckningar med kritor. Sen ringde Gina
Och hon sa att det är mulledag idag. Så jag ritade en särskild teckning till Gina. Och den var jättebra. Men sen gjorde Charlie en stor krumelur tvärs över den. Och det var inte bra. Men Gina visade oss en helt ny lek. Att krumelura. En krumelur är inte bara en krumelur. Man kan göra om den till vad som helst. Krumelura, det är någonting för Bing. Och någonting för Gina också. Glamp, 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 glamp. Jag är en jätte! Och nu ska jag välta alla husen! Glamp, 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 glamp. Jag är också en jätte! Vet ni vad, jättar? Det har slutat regna, så det är dags att följa Sola hem. Nej! Vi blir blöta om fötterna om vi går ut nu. Åh, jaha. Ja, men då är det ju tur att du hade med dig stövlar. Ja. Jag är klar! Jag har ändå stövlarna på mig! Glamp, glamp! Jag är en jätte! Glamp, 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 glamp. Jag är en jätte! Okej, okay, då går vi. Kom, Sola! Ja! Glamp, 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 glamp. Glamp, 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 glamp. Klamp, klamp. Då så, era små jättar. Kom nu, den här vägen. Nej, jag är inte liten. Jag är en stor, stor jätte med stora, stora stövlar. Det är jag med. Jag ska klampa på det lilla, lilla trädet. Se upp trädet. Jätten kommer. Klamp. Jag ska klampa på den här pyttelilla skogen. Se upp skogen. Klamp, klamp, den andra jätten klamp, är ute klamp, efter dig. Klamp, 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 klamp. Vänta lite, hörni. Röd kanin betyder... Stopp! Precis. Vi får vänta på grön kanin. Akta! Vi höll på att bli genomblöta. Vi jätter oss stora stövlar på oss. Vi kommer inte bli genomblöta. Mm. Klamp, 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 klamp. Grön kanin betyder... Nu får vi gå! Kom nu, jättar. Försök att inte mosa några bilar. Oj, titta på pölarna, Bing. Åh, oh, massor av pölar. Akta nu! Även jättar kan ju bli blöta. Mm. Titta, Bing. Jag kan se mig själv i pölen. Ser du? Ja, jag ser dig! Och nu ska jag plaska i dig! Plask, plask, plask! Oj, en liten båt! Nu ska jag hoppa på den! Se upp, lilla båt! Jätten kommer! Blast! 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 Bing, jag hittade en jättestor pöl. Kom! Men du, den där är ju ännu större. Blast! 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 Hallå, titta! Den här är faktiskt ännu större. Blast! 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 Ja! Oj, det här är den allra, allra, allra största! Bing! Yeah! Akta dig! Usch, blä! Det är kallt! Hur gick det, din stackare? Jag tycker inte om att bli blöt. Det är ju så att även jättar kan blöta ner sig. Du är alldeles kladdig. Dina stövlar är kladdiga. Och dina sparkbyxor är kladdiga. Till och med dina öron är kladdiga. Vi går och letar upp Amma. Ja. Hon kan det här med kladdiga jättar. Okej. Jag fryser.
Titta, mamma. Oj, vad är det som hänt här? Jag är genomblöt. Jag gillar inte det här, mamma. Vi lekte liksom jättar. Mm. Och Bing gjorde ett jättestort jätteplask. Mm. Och vattnet stänkte ända hit upp. Kör, han blev kladdig på en stövlar. Och på en sparkbyxor. Och hans öron. Och överallt. Åh, verkar som den här lilla jätten blev för stor för sina stövlar. Och vi fick en genomblöt kanin. Mm. Men du skulle nog gilla ett varmt bad nu, va? Mm. Och en stor gosig handduk. Mm. Och en stor mumsig morotsbulle. Åh, ja, tack! Nej. Inga jättestövlar i mitt hus. Kladdiga luktade stövlar lämnar vi utanför. Okej. Okay. Dina kladdiga stövlar, Bi. Ja! Hej. Jag och Sola lekte jättar. Och jättar låter klamp, klamp, klamp. Och vi plaskade i alla pölarna. Men sen hoppade jag i en stor pöl. Plask! Och jag ramlade och blev blöt precis överallt. Och det var kallt och ruggigt, så det gillade jag inte. Mm. Även när du tycker att du är en jätte med stora stövlar kan du faktiskt bli våt. Om det är en väldigt stor pöl. Stora stövlar? Det är någonting för Bing. Sen fick jag en jättestor morotsbulle. Mm. Mm.